Varje år ställer cirka 40 000 deltagare upp i vad som har blivit känt som en av Sveriges tuffaste utmaningar. En svensk klassiker. För att klara en klassiker krävs att följande lopp genomförs inom ett år. Vätternrundan, 300 km cykling. Vansbrosimningen, 3 km simning. Lidingeloppet, 30 km löpning. Vasaloppet, 90 km skidåkning. Och det här är våra deltagare. Hamza Bogamsa. Jag ska göra en svensk klassiker för att visa alla ungdomar och alla andra i Sverige att det går om man vill. Rickard Herrey. Ja, det är bara att erkänna. Jag är väl inne i någon slags 50-årskris och därför så ska jag göra en svensk klassiker helt enkelt. Jessica Bengtsson. Nej, men mitt liv har ju kretsat kring barn, väldigt mycket jobb. Och nu handlar nästa projekt bara om mig. Och det är en svensk klassiker. Alexander Sandsten. Drivkraften som jag har med en svensk klassiker, det är att komma till den formen jag en gång var. Sen har en liten grej till. Om jag klarar hela klassiken så ska jag fria till Kajsa efter Vasaloppet. Så det är väl egentligen den största drivkraften. Den första utmaningen i serien om klassiken är Vätternrundan som går runt Sveriges näst största sjö. Både start och mål är i Motala. Ska man göra det lite enkelt kan man säga att vätskekontrollerna ligger med 4-5 mils mellanrum. Man trampar igång från Motala och den första delen går riktigt lätt, även för de som inte cykeltränat så länge. De efterföljande 10 milen är jobbigare och de sista 10 är riktigt, riktigt krävande. Det har varit lopp då tusentals cyklister har brutit, där folk blivit rejält nedkylda. Det har till och med varit år med snöfall och hagel. För att undvika olyckor bör man vara extra uppmärksam när man cyklar i klunga. Och även om alla kör med hjälm så finns det andra kroppsdelar som man kan slå i hårt och riktigt illa. Hej älskling. Nu startar du snart. Ja, jag ska göra mitt bästa. Jag ska hålla mig på däcken. Vi syns vid målgång. Hej älskling. Hej, var är ni någonstans? Starten är vid... Är det en jävla park här? Det känns som att så här, man har haft jättemycket tid på sig förbereda. Sen så helt plötsligt så finns det ingen tid och snart är det så här, take off. Laddad. Ja, jävligt laddad. Det gäller bara att komma i mål. Det som är målet just nu. Ingenting annat. Det som händer är att jag håller på att vänta på Kajsa som inte vet var hon är någonstans. Innan loppet så vill jag träffa dem innan jag ska cykla. Men jag har inte en jävla aning om var de är. Det är det som händer just nu och nu börjar jag bli lite nervös igen. Ja, det är en speciell känsla när man går här på Vätternrundan faktiskt. Det är ju lite så, massa cyklister. Från hela världen. Det är massa folk från England, Tyskland, Norge. Och det är någon slags speciell energi. Tjena, tjena. Det är bra. Får ta en bild? Samtidigt som de filmar. Ja, kom igen. Absolut. Kör vi. Och alla är skitskraja för att det ska göra ont och bli jobbigt. Det är lite grejen. Jävligt nära. Och man vill bara komma igång. Så nu är det liksom... Fan, jag vill komma igång. Jag vill cykla de här jävla milen. Kajsa, kan du fråga någon istället? För jag vet ingenting mer än dig. Ja, lycka till.
Ja, är du nervös? Jag är jättenervös. Ja, men dig känner jag igen. Jaså? Ja. Nej. Ja, jag hade ju till och med örngått med dig på när jag var med i era fanklapp för många, många år sedan. Det är oftast väldigt mycket uppmuntrande ord på vägen. Sådär. Folk som, är inte alla som känner igen, men ibland är det folk som hejar och ropar. Så att det, då är det svårare att stanna, kan jag säga. Så att man får lite energi. Alltså en svensk klassiker för mig är ju någonting, till att börja med någonting som jag själv har sett som lite ouppnåeligt, eftersom jag inte gillar att springa långt och inte kan åka skidor. Det kommer att bli många timmar den här maskinen, kan jag säga, innan Vasaloppet. Jag fyller 50 då, detta året, och det känns som en bra grej för mig, att en bra målsättning att göra. Ja, det är bara att erkänna. Jag är väl inne i någon slags 50-årskris, och därför så ska jag göra en svensk klassiker, helt enkelt. Men du har ju ändå förberett på det sättet. Jag har ju ändå cyklat Vättern ett par gånger. Just mentala biten efter ett par tre mil, det tycker jag är jobbigast. Så får man ju ont i ryggen ibland. Alltså allt det, händerna domnar lite ibland. Man kan domna lite i skrevet, så att säga, för man sitter för länge. Han har ju gjort det här förut. Han har cyklat Vättern några gånger, och han har liksom, han är den som har rutin. Han kan komma med tips, han kan komma med råd. Så det är kul att ha honom med. Kör inte hårt upp för några backar, ta det lugnt. Alltid folk som har gjort såna här grejer. Det är lite som när man kör bil och så sitter de bredvid och bara sakta ner, sakta ner. Sakta ner, oh, gasa, gasa, gasa. Akta handen. Lite så känns det. Men alltså, vad hände? Du var ju med i Slager, eller hur? Men du, den Melodifestivalen, ja. Just ja, det stämmer det. Ja, något sånt. Ja, just det. Men vad hände efter det här då? Alltså, vad gjorde du efter? Du kunde ju inte bara springa runt med gyllen i skorna i 2-3 år, liksom. Vad hände sen? Nej, men jag har egentligen gjort allt möjligt. Jag höll ju på med musik, jag har hållit på med musik egentligen hela tiden. Jag var ju precis i den åldern när du slog igenom. Då man var liksom, ni var ju våra stora liksom, idoler. Okay. Det var ju så här planscher och posters på väggarna. Och det var ju så här, typ, det här är ju min tids Justin Bieber typ. Så jag måste bara översätta här till de här ungdomarna. Mm. Ja, det är ju fantastiskt att få träffa sin gamla schlagerhjälte från när man var liten. Han var jävligt kort. Jag trodde han skulle vara typ 1,85, så bara kommer han in och så får man ögonkontakt med han bara rakt in i ögonen, så bara jävlar vad kort det var, fast det vågar man inte säga. Men det var det första jag tänkte, vad kort han var. Hur långt har du cyklat? Ja, alltså jag har inte tränat så länge, så när jag bara, ja nu ska vi göra detta, så jag fick lite panik där. Så jag började cykla ganska mycket. Jag har hållit på i ungefär 1,5 månad och jag har cyklat 120 mil ungefär. Det är ju jättebra. Hamza, har du tränat mycket? Har du kört mycket? Jag har inte haft någon koll på milen, men typ 2 timmar kanske. Okej. Ungefär 2 timmar. Det är ju inte... Då kommer man ju 4-5 mil kanske. 4. Ja. Ja. Hur ofta har du gjort det? Många gånger liksom. Jag har gjort en gång bara. En gång? Det är liksom det längsta du har cyklat? Det längsta jag har cyklat. Du har cyklat 2 timmar som längst? Ja. Okej. Okay. Hamzas uppladdning, jag får typ panik av den. Jag fattar inte. Och så är han helt lugn också. Det är ju typ stört. Liksom, jag har cyklat 120 mil. Tränat i stort sett varje dag. Jag är inte alls lika vältränad som han, men jag har ändå fan många mil i bena. Och jag verkligen gjort det liksom. Jag tror dock inte riktigt han har förstått vad det innebär att ta sig runt, utan han tänker att det här går nog bra på ren vilja. Och det gör det kanske, men det kommer att kosta på ren vilja, tror jag. Det är ju för fan som att köra ett JAS Gripen när du cyklat med 3-hjuling. Tyckte han det? Alla har sitt syfte. Han har sitt syfte, jag har mitt. Alltså om andra har kunnat klara en klassiker, varför ska inte jag kunna klara det? Vad skiljer mig från dem? Jag ska göra en svensk klassiker för att visa alla ungdomar och alla andra i Sverige att det går om man vill. Niggas used to come and get me when it was time to disagree with the enemy. Pass the Hennessy and give me energy. Pack the gat in the small of my back. Where these niggas at? I clear the whole pack. Folk har alltid sagt att
Du har börjat för sent, du har skrattat åt mig, retat mig. Du kommer aldrig komma någonstans. Och det har man fått höra hela sitt liv. Man har velat söka jobb. De har sagt att det är ingen idé att söka, du kommer inte ens få jobbet. Va? Ska du göra en svensk klassiker? Du kommer inte ens palla. Du kommer inte ens klara någon av de där delarna. Jag har alltid motbevisat folk. Och de har fått äta upp det de har sagt. Så nu ska de få äta upp det när jag är klar med svenska klassiken också. Jag heter Hamza Bougamza, född och uppväxt i Rinkeby. Och jag ska göra en svensk klassiker. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Spåkheten av Rinkeby, the king man. Fin människa. Hjärtat till guld. Guld av honom. Vi ses, mannen. Yes, det är snart. Du är Rinkeby Zlatan. Du är fantastisk. Men jag har sagt det förut, alltså, allt jag gör det får inspirera ungdomarna. Han har som sin största övertygelse att han vill visa barn och ungdomar i förorten att man kan, att man inte, att det finns ingenting som hindrar en. Jag tycker det är nobelt och det är jättestort. Och han vill liksom föregå med gott exempel på något sätt, och det tycker jag är beundransvärt. Det tycker jag är jättekul. Och jag hoppas verkligen att han lyckas med detta. Så att säga. Jag tycker att han föregår med gott exempel bara genom att försöka. Din målsättning med hela Vätternrundan, eller och hela klassiken, jag förstår det, ja, är att komma i form igen. Ja. Jag har gått ner ungefär, och nu vet jag att det är mellan 15 och 20 kilo. Jag ska ner, när jag åker Vasaloppet ska jag ha gått ner 20 kilo till. 15-20 till. Sen så är det inte bara därför som jag gör detta. Nej. Utan att jag och min flickvän ska ju få barn nu. Och så har jag bestämt mig att om jag klarar hela klassiken så ska jag fria till Kajsa på efter Vasaloppet. När jag kommer i mål till Vasaloppet ska jag fria till Kajsa. Gott. Mm. Vilken grej! Så det är väl egentligen den största drivkraften. Att jag ska fria till Kajsa. Jag trodde inte att du skulle komma. Jag blev klart, älskling. Jag var jättenervös. Jag är sjukt nervös. Alltså helt... Så att jag inte kan tänka, typ. Det bara snurrar i huvudet på mig. Allting. Jag bara... Ja. Det är jävligt jobbigt just nu, faktiskt. Kajsa vet ju hur jag mår. Jag blir liksom... Jag kan inte prata med någon när jag blir nervös på det sättet. Jag älskar dig. Kommer släppa sömnet. Kajsa betyder allt för mig. Hon är liksom... Jag är så jävla sprallig, impulsiv. Gör sjuka grejer, hittar på saker. Liksom. Den här, som jag sagt innan, alltså den här grejen. Vi ska få barn, liksom. Då bestämmer jag mig för att göra en klassiker. Mitt i när hon är höggravid, liksom, då ska jag göra en klassiker. Och hon bara, kör för fan, kör, kom igen nu, kör. Peppa mig hela tiden, så... Ja, hon är... Ja, det är helt sjukt. Hon är bäst. Det har han gjort 38 år snart. Nej, men jag kan inte bryta det här loppet. Det är jätteviktigt för mig att jag klarar det. Jag har satsat stenhårt, cyklat i ur och skur. Så jag måste ta mig igenom det. Det kommer vara skittufft och det kommer vara... Jag kommer kräkas på det, men jag måste klara det. Nej, men min familj betyder jättemycket för mig i den här satsningen. Jag kan inte göra det här utan deras stöd. Och det är lite för deras skull som jag gör det. De har ställt upp så mycket för att jag ska kunna göra det här. Alla som trappar runt. Fler i Sverige, fler ungdomar från andra orter, från andra ställen. Spelar ingen roll från stan, vart de är ifrån, vilken bakgrund de har. Att de ska se på mig och tänka, hej, om han kan, jag kan också. Som jag sa till dig innan, tävla inte med någon, gör inte ditt race. För mig det betyder mycket att han är... Han heter Abdallah Habib. Han ger mig bra kraft, han pratar med mig hela tiden. Det känns mycket bättre. Så, gör det. Vi ses där borta på Stockholm. Vi ses imorgon.
Jag är oerhört nervös. Jag har aldrig cyklat med i klungor. Hur kommer det gå? Hur kommer vädret vara? Kommer kroppen hålla? Cykeln, kommer den hålla liksom? Ja, det är mycket grejer. Alle. Sen kör du 20 där. Ja. Ja, nu vill jag bara komma iväg så att man läcker liksom. Okej, då så. Ingen återvändo. Det är många som har fått många gånger i livet som det är. Om jag inte klarar det här nu när jag har sagt att jag liksom ska göra det för att visa att det går, för att vara en bra förebild, så har jag inte bara svikit mig själv, då har jag svikit alla andra också. Och det finns det på kartan. Det har aldrig hänt och det kommer aldrig hända. Min dröm när jag började i thai-boxing, det var att bli svensk mästare. Och då tänkte jag, jag ska bli svensk mästare någon gång i min karriär. Det spelar ingen roll om det tar mig 10 år. Men innan jag lägger av, jag ska bli svensk mästare. Och nu, 5 år senare, är jag tre gånger svensk mästare i rad. I Rinkeby och alla förorter i närheten vet alla vem jag är. Jag är förebild nu och jag försöker visa dem att vi kan. Wow, det var nära. Igen. Det är därför jag gör en svensk klassiker. Främst för dem. När man ser att man kan inspirera en människa, spelar ingen roll vilken ålder, på ett bra sätt. För mig det värmer i mitt hjärta. Det är mer än vad alla pengar i världen betyder för mig. Det här är mina små grabbar. Varje gång jag går ut och springer och sådär så brukar de springa efter och det. Vi springer tillsammans och sådär. Man är lite som Muhammad Ali i sin egen ort, vet. Och sen... det är för de här ungarna jag gör det. Alltså när jag var yngre jag hade ingen förebild att se upp till. Det har alltid varit såhär dåliga förebilder och kriminalitet och lätt att hamna snett och sådär. Och man försöker ändra på det. Man försöker vara den där som visar en annan bild av Rinkeby. Att man kan plugga, man kan jobba, man kan sporta, man kan lyckas. Bara man vill. Kolla på Zlatan, han kämpat hela vägen. Fotboll, skola. Sen kommer resten. Det är viktigt, grabbar. Nu har jag cyklat 4 mil, 26 kvar. Kroppen börjar ta lite smälla, men det kommer vara så hela vägen. Jag förväntar mig inget annat än smärta fram tills jag är i mål. Jag får ju kriga med psyket hela tiden. Tänka positivt bara.
Alltså, jag kan ju inte säga att det inte är jobbigt. Det, då ljuger man ju för fan. Men det känns bra. Det gör det. Och det är fortfarande, och det fortfarande är kul. Vi får se efter Jönköping här om det fortfarande är kul. Det börjar regna. Det öppnar sig här nu. Jag vägrar bli kall. Jag vägrar bli blöt. Så nu är vi på här. Tittar man upp, vi har ju sett det här regnmålet hela tiden. Tänkt att det skulle dra över, men det har det inte gjort. Och nu ser man hur det ligger. Nu kommer det. Så att nu är det bara på, dra upp. Tänk att det här är kul. Nu kör vi. Hej då! Plötsligt så blev det ju jättemörkt och regnigt och blåsigt. Och vi hade inte kört mer än en tredjedel av loppet. Och känslan var ju att så här, det här kommer bli en jättelång natt. Det är riktigt jobbigt nu. Det är sjukt långt kvar och det var bara backar hela tiden. Ja, det var inte kul. Min fysiska status är, jag kan inte säga att den är god, men den är på väg tillbaka till det jag en gång var. Nu väger jag någonstans mellan 105 och 107 och jag ska ner till 80. Det är många som gnäller om att man väger mycket. Jag väger jävligt mycket nu. Men det handlar om att bestämma sig. Och det har jag gjort. Jag ska inte ge upp. Jag ska inte ge upp. Drivkraften som jag har med en svensk klassiker, det är att komma till den formen jag en gång var. Sen har en liten grej till. Om jag klarar hela klassiken så ska jag fria till Gaisan efter Vasaloppet. Det är en av drivkrafterna också för att jag ska klara allt detta. Jag heter Alexander, jag är 25 år. Jag kommer från Göteborg. Jag ska göra svensk klassiker och det kommer bli jävligt tufft. Ja, 104,5. Och det är ett halvt kilo sen i måndags. Det var bra. Jag kommer väga mellan 80 och 83. Hur fan vad gett? Då är det nästan rutor på magen och det är ju definitivt inga love handles och inga man boobs. Är det inte? Klockan är 2:02. Vi har en helt ny dag framför oss. Rickard Herrey heter jag och ända fram till 4:00 kommer jag vara er ciceron i natten. Det här är Sveriges Radio, vaken med P3 och P4. Thank you.
fysiskt, jag känner mig bra, men psykiskt, det känns inte bra. Inte för att jag brukar ha problem med den psykiska biten, men det är på grund av det som händer. Jag bara tänker på det hela vägen. Det tar, alltså det... Jag vet inte. En bit innan Gränna så fick jag ett jobbigt samtal. Det var min pappa som ringde och då berättade han att min farmor hade gått bort. Ja, det skulle ta mig kanske en 8 timmar till att gå i mål. Ja, hjärnan var helt grötig. Hamza började tveka på att fortsätta. Så man är för att peppa lite. Det är bara segt att sitta här, käka, sätta på cykeln. Så ska jag upp nu alltså. Jag kommer hela vägen hit. Jag ska säga till dig. Kanske vill jag upp nu, men du kommer ångra dig sen. Du bara grubblar. Men när natten är över, kommer du bara kolla runt. Tänka målet är nära. Det är inte det jag pallar att tänka mig. Psyket är inte på plats, det blir personligt. Det är som en keffilm som spelas upp hela tiden. Jag kommer alltid göra det här för Rikkeby. Det jag håller på med, jag kommer alltid vara för att förändra för att göra något bra i min ort. Jag är liksom, jag är förebild nu, jag försöker visa dem att vi kan, vi kan. Va? Ska du göra en svensk klassiker? Folkhjältan av Rinkeby, the king man. Det är ett svårt, tufft beslut. Men det kommer inte gå. Alltså om huvudet inte är på plats så det är nästan omöjligt. Speciellt lång distans. Lång distans, mycket tänkande och... jag kommer inte kunna klara det. Jag kommer komma tillbaka starkare, det kan jag garantera. Misslyckande för mig, det är inget val. Med Rickard Herrey. Hur har ni det där ute i natten? Ni kanske känner att ni inte får någon rast, ingen vila. Kanske är det svårt att blicka framåt och inte bakåt. Kilometerna går sakta. Man tror att man aldrig någonsin ska komma fram. Men glöm inte, natten är alltid som mörkast innan det börjar ljusna. Morgonen kommer, mina vänner. Se framåt. Nej, nu är jag faktiskt bara glad när jag såg 9-kilometer-skylten. Men det är en liten backe. Man bara, nej, jag stannar alltid, jag fortsätter. Det var faktiskt jävligt jobbigt. Jönköping och så fram till Jo. Det var riktigt jävla jobbigt. Fagerhult, det är en jävla kommun kan väl lägga med skita i. Jävlar, där var det riktigt jobbigt. Jag kan inte, alltså det, jag är ju trött så in i helvete. Men alltså om man tänker att man har cyklat 21 mil så känns det faktiskt ganska bra. Natten var jättemörk och jätteblöt. Det regnade som tusan från Jönköping och en timma till i de här fantastiska uppförsbackarna som var. Vi är 11 mil kvar. Jag är på väg att genomföra den första delen av en svensk klassiker och jag är skitstolt över det. Hej Marie, det är Jessica. Har ni fått någon återkoppling från fastighetsägaren?
Men den har vi, ja, fast den har vi sagt att den är OK. Det har ingått i konceptet för kroppsvård. Men vad bra. Men då, så vi kan vänta oss återkoppling om det där läget där nere. Typ nästa vecka eller något sånt här. Var det någonting annat? Ja, just det. Det där mötet. Jag avser nu för att höra det där testet i butik. Ja, just det. Det där mötet. Ja, jag vet. Jag ska se. Jag vet. Jag har den ligger tentativ i min kalender. Så jag kollar om jag... Ja. Nej, men den största utmaningen för mig inför en svensk klassiker, det är helt klart att hinna träna. Att hitta de här 4-timmarspassen, det är för mig en utopi, känns det som. Så det är en riktig utmaning. Här Svante, nu kan du skära gurkan. Vet du vad, skär i skivor nu och så lägger du i skålen. Ja, de är jättehårda, men om du skär den här gurkan då, så skär jag. Jag hinner inte alltid med mig själv. Och det är väl det som är svårigheten när man är yrkesarbetande småbarnsmamma och vill massor hela tiden, överallt. Bredvid mig hördes andetagen från mina två bästa vänner. Nej, men mitt liv har ju kretsat kring barn, familjen, sommarhus och renoveringsprojekt. Väldigt mycket jobb. Och nu handlar nästa projekt bara om mig. Och det är en svensk klassiker. Alltså, jag har cyklat jävligt långt. Jag är trött. Men det funkar ju fortfarande liksom. Det är typ det som händer. Man är ju jävligt trött. Det kan man inte sticka under stol med. Natten var sjukt jobbig. Speciellt i Jönköping. Ja, det bara pissregnade och var kallt. Och bara backade. Det var fan backade hela tiden. Det enda positiva var att det var mörkt, så man såg aldrig hur långa de var. Det var det enda positiva. Efter Boviken så kände jag att samtidigt som jag hatar mig själv så tyckte jag det var riktigt skönt. Så fattade jag att all den träningen jag la ner innan det här loppet, att det kommer gå vägen liksom. Nu är jag bara ett steg närmare och närmare mitt delmål. Första delmålet av 4. Jag ser fett ut. Ja, jo, jag är lite svettig faktiskt. Jag har legat själv ett tag och lite tråkigt mest faktiskt. Nu motvinner och så här, men sen så har jag fått sällskap nu av några kamrater. Gärna. Is it good trip for them? Yes. Yes? Yes. Yeah. We brought a nice weather for you. Ja. Man cyklar så här, va? Det är ett par saker man tänker på. Det ena är den här som sitter där på den axeln som sitter. Du är en total idiot, sluta cykla nu. Vad gör du? Varför är du här? Det är den ena tanken som hela tiden finns i det örat där. I det andra örat finns den här. Fantastiskt trevligt. Åh, vad härligt väder. Vilka trevliga kamrater. Och de två liksom pratar med varandra genom huvudet här fram och tillbaka under hela resan. Okej, pojkar. Kör vi. Åh. Kroppen är precis helt urlakad. Det finns nästan ingen energi kvar. Den går verkligen på bara ren vilja. Det gör ont. Varenda cykeltag gör ont. Det värker i ryggen.
Det verkar i handlederna. Man får bara använda, bara koppla på någon liten autopilot och köra. Det enda jag ser framför mig just nu när jag går, ska sätta mig på cykeln, det är ju målrakan. Det är det jag har i huvudet. Och det ska ta mig i mål. Speciellt orolig för Vätternrundan. Jag har gjort den förut, men det är ändå en väldigt lång resa. Mycket saker kan hända. Jag har kraschat på Vätternrundan förut. Jag har varit tvungen att bryta. Jag har fått punkteringar. Men jag vet att min man står där framme i mål och väntar på mig. Och det känns jättebra och det gör ju att jag orkar fortsätta hela vägen fram. Rickard, hej, välkommen i mål. Tack ska du ha, trevligt. Har du haft en bra resa? Ja, jobbigt är det ju alltid. Alltså man blir ju trött. Stundtals blir man ju bara lägga sig ner och sova en stund. Men motvinden har varit lite jobbig uppför. Men ner till Jönköping flög vi och sen så ja, tog jag det lugnt helt enkelt. Det har varit en jättebra dag. Kul, du är välkommen i mål då. Så får vi se om vi ses nästa år igen då. Det gör vi helt säkert. Tack ska du ha. Ha det gott. Tack. Fantastiskt. Förra gången jag kom i mål på Vätternrundan så sa han bara: du ser väldigt trött ut, Rickard. Och det var skönare att ha en liten normal intervju. Så, stort grattis. Tack så mycket. Det var en kram. Ja, tack så mycket. Ja, bra. Jag är i mål! Jag är i mål! Jag gjorde det! Va? Jag vet. Åh. Tack! Vad hände sig? Njut av sista bilen. Ja, ska jag. Motvind. Men det har gått väldigt bra hela vägen. Mina barn, de kommer bli jättestolta. Min äldsta son Hampus, han simtävlar ju, så han vet ju vad det innebär att få medalj. Då har man gjort något riktigt bra, en bra bedrift. Så han kommer, då vet de kommer bli väldigt stolta. De tycker att det är lite häftigt att jag skulle vara med i den här långa cykeltävlingen som det var. Sen förstår inte de att alla får medalj, men det är ju en annan sak. De tror väl att jag har tagit guld eller något. Det kan de lätt förtro. Det är mål. Motala och vänta på Alexander. Bebisen har sparkat hela veckan i magen för jag har varit så nervös och nu i natt har hon också varit vaken så att det har varit väldigt mycket liv där. Han borde ju vara här om 10 minuter drygt. Ja, jag är jättenervös och jag tänker på Alexander hela tiden. Han har klarat det, eller hoppas jag, han har inte kommit till målen. När jag börjar närma mig målet och kommer till Motala och man vet att kyrktornet är där borta. Ja, det var bara lycka liksom. För då visste man ju att man hade klarat det. Det finns inget annat uttryck för mig än att det är helt sjukt. Alltså det är liksom, man har liksom pendlat från typ tror att man är Stålmannen till att man till att man knappt kan röra sig. Så det har verkligen varit så. Ja, när jag såg Kajsa efter mållinjen, jag gick bara, det var det enda jag letade efter när jag kom till målet liksom. Jag ville ju bara se henne. Hon har varit med mig på loppet, Kajsa. Hon är grym, liksom. Så bra, älskling. Åkte, när det var 3 mil kvar så åkte jag och bara skratta och bara... Och sen bara... Fan, det är 3 mil kvar. Jag var hur nöjd som helst. Och sen bara... Jag är klar! Bara, nej, det är 3 mil kvar. Det jag har tänkt på under loppet...
stora har ju varit det med Kajsa där, att jag bara, nej jag ska, alltså klara, om jag inte klarar Vätternrundan, då blir det ju, ja, vad blir det då liksom? Ingenting. Det har varit jättejobbigt, det är jättelångt, det är så långt så det är helt obeskrivligt, men jag tycker ändå att jag kände mig väldigt mycket fräschare längre än vad jag trodde att jag skulle göra. Så jag är väldigt nöjd med min träning och min förberedelse till loppet. Men det är svårt om man inte har cyklat mycket och man dessutom inte är mentalt inställd och får liksom, och pannbenet inte riktigt är med utan någon annanstans, då blir det extra svårt att motivera sig naturligtvis. Så att det är riktigt tråkigt att höra att Hamza var tvungen att bryta. Nu är det ändå en bit fram till Vansbrosimningen. Så jag hoppas han är med. Och det tror jag också. Som simmare så tävlade jag alltid för att jag ville vinna. Det var det som drev mig framåt. Nu är första gången i mitt liv som jag tävlar för att faktiskt bara gå ut och ha kul och njuta. Och bara utmana mig själv och göra saker som jag aldrig själv har gjort innan. Det gäller att hålla nere förväntningarna på sig själv, även om jag vet att de kommer komma från andra. Jag heter Emma. Jag är före detta elitsimmare och nu ska jag ta mig an mitt livs första svenska klassiker. Alex, du går som en osalig ande. Nu får du lugna ner dig lite så inte massa energi går nu. Exakt. Alla ska alltid hålla på och prata. Okay? Jag vill inte prata med någon liksom. För jag skulle helst vilja bara sitta och blunda. Jag kan ta det lite lugnt, älskling. Så lite typ svimmar och blir kass. Ja. Vår relation så är det här, det är ju superviktigt för mig. Det är ju dels det därför jag är så nervös också. För att jag har ju stämt att jag ska klara det av anledningen att jag ska fria till Kajsa. Efteråt. Jag tror att många förväntar sig att jag ska vara ruggigt bra i Vansbrosimningen med tanke på den historien jag har. Och det kanske är den distansen som jag är mest nervös för att jag förväntar mig mest av mig själv. Jag har varit sjuk innan. Jag har haft problem liksom att anstränga mig med lungorna och sådär. Så att för mig är det bara liksom att försöka glida med och försöka hitta ett lugnt tempo och ta mig mål. Så jag tänkte ju, jag kommer dö. Jag tänkte jag kommer dö, jag kommer drunkna på riktigt. Alltså.